då vill jag varmt välkomna Orest Lastov hit till soffan på Hoy Publishing. Vi ska prata om din otroligt spännande trilogi där den första delen, Vårt liv är inte vårt, har kommit ut, och jag vet att du arbetar på hårt med fortsättningsdelarna. Men vi kan väl börja lite med dig. Du har en otroligt spännande bakgrund. Jag förstår att du är född i Tjeckoslovakien. Ja. Lundabo, fysiker, forskningschef, uppfinnare. Ja. Ja, det stämmer. Ja, eller hur? Ja, och, det är väl alltid så när man skriver en bok eller flera att ens bakgrund spelar en viss roll. Men här är det väl verkligen så, skulle jag säga. Jag tror det är svårt att tänka mig någon annan som skulle ha kunnat skriva den här boken. Mm. Mm. För att om jag bara ska karaktärisera den, så det är nästan svårt. Men det är både sci-fi, det är en deckare, thriller, och samtidigt så lär man sig väldigt mycket om fysikens värld, skulle jag vilja säga. Mm. Om vi ska försöka förklara boken lite tillsammans. Den börjar ju extremt dramatiskt. En man ligger och dör på ett golv i sin lägenhet i Södertälje. Och man vet inte vad som har hänt, men någonting väldigt konstigt är det. Han är fjättrad i kedjor och sådär. Och sen befinner man sig plötsligt i Antarktis med en expedition som hittar en svävande klocka. Vill du berätta lite om dina tankar med den här historien och vad det är för värld du för dina läsare in i? Det är en berättelse som rör sig på olika plan. Så att den mannen som man hittar som dör i första kapitlet, en del av berättelsen handlar om honom. Alltså hur han hamnade, han gjorde och hans livsöde. Och samtidigt hans barnbarn Ulla som studerar fysik i Lund och som hittar hans gamla anteckningar när hon tömmer lägenheten, och där hon förstår att hennes morfar då, Hassan, var iranier och körde taxi i Södertälje och var nu pensionerad. Och men hon inser att han hade massor med avancerad fysik i sina anteckningar, och så får hon reda på att han var faktiskt professor i fysik i Teheran innan han flydde till Sverige, men han hittade inte rätt i Sverige tyvärr. Och så får hon reda på liksom vad han hade åstadkommit, och så börjar hon gräva mer i det och upprepa några av hans experiment, och så inser hon liksom förmodligen varför han blev mördad, att var det han var på spåret, och att den tekniken som han bemästrade kan man använda för att manipulera världen. Och det kunde inte andra tillåta som också hade den tekniken, som utnyttjade den. Så att och Ulla inser att hon också då är en måltavla för detta. Så att det är en kamp på flera plan mellan hur man utnyttjar en väldigt avancerad teknik, både för gott och för ont. Ja. Jag tycker det är intressant hur du arbetar också med liknande miljöer, men ändå också väldigt, väldigt olika miljöer. Det är Lund på Tekniska högskolan i nutid, där vi får följa ett par personer. Det är ju inte bara Ulla utan även ett par andra. Och sen Hassans resa då och det här i Teheran. Och det är även andra platser. Hur har du arbetat med det? De här miljöerna så att säga, som vi blir presenterade inför? Ja, men det är lite sådär. Liksom, man använder de miljöer man känner till. Så Lund känner jag väl till. Och sen så en hel del utspelar sig i Cambridge, där jag också har varit ganska mycket. Och i Prag, som är då landet jag kommer ifrån. Så det liksom, tyckte jag det var trevligt att ha med. Men Teheran, jag har aldrig varit i Teheran. Ingen som helst anknytning, inte varit i Iran, men jag tyckte ja, men jag vill ha jag prövar med det, och sen så utvecklades det, fick jag idéer och så blev det. Det kunde bli något annat, men det blev Iran, va? Och det visade sig passa väldigt väl.
Ja, och det är ju så superaktuellt. Alltså, yeah. Nu protesterar halva världen mot det. Och jag gillar också det med boken, att det, utan att säga för mycket, det, plötsligt börjar man fundera på vad hände under andra världskriget. Och sen är det, och vi har den här då revolutionen i Iran, och vad som hände med Iran efter det, som blir centrala teman i den här första boken. Mm. Och jag tror att nästan alla läsare måste känna som jag, att man undrar, så att säga, vart ska det här ta vägen? Så det är fantastiskt bra då att det här är en trilogi, och att och det säger jag då inte bara som förläggare, att det kommer en andra bok ganska snart. Hur har det varit att arbeta med den här andra boken i förhållande till den första? Ett förstlingsverk är ett förstlingsverk, så att säga. Nu fortsätter du. Nu ska du ta det här nästa steg. Ja, men det började, alltså, jag började skriva den här 2016 när jag liksom fick idén. Och då fick jag en idé, jag började fundera på det. Jag liksom googlade upp massa fakta, räknade rätt mycket och skissade, skrev lång synopsis. Jag tänkte, nej men jag prövar. Jag hade aldrig skrivit innan, inte gått någon skrivarkurs, ingenting. Jag prövar. Jag lär mig på vägen. Och så började jag skriva, och så tyckte det var jättekul. Och så plötsligt så började idéerna, liksom, det började bara bubbla. Och när jag kom halvvägs med första boken, då tänkte jag, nej, jag har så mycket idéer, det får inte plats. Och bokstavligen, jag satt en kväll och skrev synopsis till två böcker till. Ja. Och det bara behövde komma ut, och jag skrev och skrev. Och då hade jag synopsis till tre böcker. Och sen så skrev jag alla tre, och det tog ungefär 3 år att skriva alla. Ja, det är fascinerande. Ja. Och väldigt imponerande arbete. Du bygger ju alltså jag kan säga personligen, jag gillar väldigt mycket det här när man bygger sitt eget universum för läsaren. Mm. För det finns så många trådar i den här historien, just för att den som jag tycker ska vara, både pågår på det väldigt personliga planet och det här större planet. Alltså vad händer med vår värld och hur fungerar saker egentligen? Ja, precis. Och jag måste säga att du gör det väldigt trovärdigt. Även om det är, ska vi tro då, hittepå, så kan man ju verkligen tro att det här är möjligt. Det skulle kunna vara sant utan att vi visste om det. Just det, precis. Ja. Ja. Och vad jag också var väldigt noga med, och vad jag ville från början, jag ville skriva en trilogi och inte någon uppföljare. Så jag ville att det skulle hänga ihop. Ja. Så jag kom ju inte till förlaget förrän allting var klart. För när jag skrev tredje boken, att ja, men det här måste jag bädda för ettan, och så det här kan jag knyta ihop det, och den karaktären kan jag introducera lite tidigare, för den ska återkomma där. Och så att det har man den friheten att göra, att man skriver alla tre färdigt först innan man publicerar. Ja, och det är ju ett ganska tungt sätt att arbeta, men naturligtvis så är det, precis som du säger, det gör att man kan se att historien hänger ihop verkligen från början till slut. Jag tror att det bygger upp då en väldigt positiv förväntan hos läsaren. Det har i alla fall gjort det hos mig, så jag kan inte riktigt vänta på nästa, men jag får väl göra det då. Så vad säger du, Orest? Vad vill du förmedla till läsaren med det här? Om vi ska sammanfatta det bara så här. Vad är det viktigaste med den här trilogin? Jag menar, det är underhållning, men det är någonting jag mer. Jag ville skriva science fiction så som jag vill läsa den. Och jag tyckte jag saknade det, för väldigt mycket science fiction är vad jag kallar för hittepå science. Ja, men man använder ord som inte betyder någonting, eller använder dem väldigt felaktigt, och man bygger upp världar som egentligen inte hänger ihop. Så att jag vill skriva science fiction där fysiken hänger ihop. Det är på riktigt, och liksom allting stämmer, och det skulle kunna vara sant, och den fysiken som beskrivs finns på riktigt. Va? Och jag fick ett på Facebook, var det som en forskare på KTH som kontaktade mig och sa, ja, det var det instrumentet hade jag också valt. Det var i det experimentet. Va? Så att det är så pass nära någon sorts möjlig verklighet. Så att det som är fiktion skulle kunna vara sant. Att det är liksom, och det är, man kan ju avslöja att man förflyttar sig i tiden, och det gör man också på ett sätt jag kan förklara hur det går till.
och varför man kan göra det ena och varför man inte kan göra det andra. Och jag tror att jag kan förklara hur man gör när man förflyttar sig i tiden. En mycket smart bok och en otroligt spännande trilogi. Stort tack, Orest. Tack så jättemycket. Ja.